Amy föddes i Norrköping. Vid 10 månaders ålder flyttade familjen till England. Vid 4 års ålder flyttade familjen tillbaka till Sverige. Hon har varit med i många talangtävlingar och vid 8 års ålder tävlade Amy i tv-programmet Småstjärnorna. Redan i unga år var Amy övertygad om att det var artist hon skulle bli. 2004 kom hennes stora genombrott med den här låten. Sen dess har hon tävlat i Melodifestivalen 2 gånger. Hon har gjort 5 plattor. Amys 3 systrar måste vara stolta. Och överallt Amy går finns hennes pappa Lee i kulisserna. Även här på Nöjesbobster. Nu gör Amy entré. Give it up för Amy Diamond! Snygging. Tack. Varsågod och sätt dig i soffan. Och du förresten, jag kanske ska bulla upp här lite med lite kuddar så. Du har vatten där. Så, och jag kanske kan fläkta lite. Alltså, du har gjort Melodifestivalen och det är körslaget och det är tv och det är allt möjligt. Är du inte trött, Amy Diamond? Nej, jag faktiskt inte. Men tack ändå för allt detta. Är du helt säker? Ja, jag är helt säker. Så jag kan sluta fläkta nu? Ja. Men, jag tänkte på det här. I och med att du jobbar så mycket. Hur laddar du energi? Oj. Jag har faktiskt aldrig fått den frågan innan. Hur jag laddar energi? Jag tror att man måste bara sova mycket. Och jag äter väldigt mycket frukt. Det gör jag verkligen. Jag äter jättemycket frukt. Så det kan vara bra tips? Ja, absolut. Mm. Du, vi sa precis i inslaget här att du har ju 3 stycken systrar. Ja. Fast det stämmer inte riktigt, va? Nej, det stämmer inte Berätta, riktigt. Berätta, Amy. Det är ju en stor nyhet på gång här. Jag har ju 3 systrar, men jag har ju också fått en lillebror ganska nyligen. I april kom han och han heter Charlie och nu är han nästan 7 månader. 7 månader? Nästan. Då tänker man så här, hur är det att ha en skrikande 7 månaders bebis hemma när man ska vara med i körslag och liksom kunna vara ready to rock liksom? Jo, alltså det är inte så farligt faktiskt. Han är jättesnäll. Han är väldigt lugn och han skriker, han har bara skrikit ett par gånger faktiskt. Han skriker inte så ofta. Men jag tror det är för att han har alltid någon som kan hålla en. Och vi skickar liksom runt honom. Alla vill alltid hålla honom, han är så mysig. Åker han med på dina turnéer också eller? Ja, han är ganska liten så att han har inte fått följa med så där jättemycket än. Men han är uppe, han har varit uppe på körslaget varje helg. Fast då har han varit på hotellet då. Men det är alltid mysigt att ha honom nära. Mm, mm. Men det är skönt. Ni är liksom en stor familj. Och ni... Ja, vi är en jättestor familj. Det är ju 5 barn. Och ni följs åt. Du Amy, jag tänkte så här, när du ändå är här och liksom du jobbar ju så himla mycket i annat fall, då tänkte jag att då kan du väl få tävla lite, för göra någonting kul här i studion. Är du med på det? Ja, absolut. Då tänkte jag göra ett litet musikquiz med dig. Mm. Tycker du att du har koll på musik? Jag hoppas verkligen det. Mm. Och du har ju en engelsktalande pappa också, så du kan ju ha lite extra hjälp av språket där. Ja. Ska du hänga med då? Ja, känns det okej eller? Det känns jättebra. Ja, härligt. Stora applåd till Amy. Ska vi testa det lite? Du får gärna stå där sådär. Här så ser du ju att vi har lite olika kläder. Det är lite skor, och det är cykelhjälm och det är lite jordglob där. Och någon liten konstig hjälm där och lite skjorta och olika saker. Jag kommer att spela upp en musikmix på 4 låtar. Okay. Alla låtar handlar om någon typ av klädesplagg. Jag vill att du håller upp det plagget som låten handlar om. Okay, är du med? Så alla låtar handlar om samma klädesplagg? Nej. Utom olika. Olika, precis. Okay. Mm. Är du redo? Du får hålla upp snabbt också, för det kommer gå snabbt. Ja, jag måste hålla upp medan det spelas. Okej, okay. Ja, jag är beredd. Okej, okay, då kör vi första musikmixen. Vi sätter igång den. Vad kan det här vara för något? Gyllene skor, eller? Gyllene skor. Vet du vem det är som gör den här låten? Det är bröderna Herreys. Vi får väl se om du har rätt sen då. Men du tar de här guldstövlarna. Jag tar guldstövlarna. Ja. Okej, okay, då får du lyssna, för här kommer strax nästa då. Vad kan det här vara för någonting? Lite party. Finns det lite saker här också, lite saker där. Ta någonting bara om du inte kommer på något. Så att du missar ett poäng. Party dress. Du håller upp den. En klänning. Okej, vi får se sen då. Vad kan det vara nu? Kanske en hjälm. En hjälm. Ja, just det. Du tänker så. Det är någon som kanske cyklar omkull helt enkelt. Det fick bli en hjälm på den, okej? Okay? Då kommer sista här då. Strax. Ja, exakt. Vi har lite grejer där. Vi har lite saker
det här också. Det här var min favorit på ett tag. Ja, då måste du veta vad det är. Kom igen då, Amy. Ta någonting snabbt. Du köpte din tröja. Ja, vi tar tröjan på det alltså. Okej. Okay. Men du, då kör vi facit nu då, Amy. Vi kör igång facit. Du valde guldstövlarna. Och ja, de vann ju faktiskt Melodifestivalen flera år sedan. Digilej, alla tittar på mig när jag går i mina gyllne skor. Ja, du blev rätt! Här kommer nästa då. Du valde ju den här, en klänning. Den röda klänningen. Ja. 'Cause I'm cooler in a red dress. Ja, det var rätt! Rätt till Amy. Sen men det blir lite halvpoäng. Ta av din tuckekeps. Ta av din tuckekeps. Ta av din tuckekeps. Du har ingen hjälm. Ingen var du köpt din tröja. Precis, det blev ett rätt. Jättebra. Amy, det blev 3 poäng. Fantastiskt, grymt bra jobbat. Applåd till Amy. Amy, du ska få följa med mig här, kom. För du har ju faktiskt tagit med dig en grej. Det har jag gjort, 2 grejer till och med. Ja. Kan du inte berätta, det är ju... Det är 2 armband som jag har på mig på mitt skivomslag. Och jag har använt dem jättemycket i uppträden och sådär med. Så att det här är verkligen mina favoritarmband. Mm. Men vill du verkligen ge bort dem då? Ja, det är lite så här. Jag tycker titta inte på dem för mycket nu, Amy, för då kommer du inte vilja ge dem. Det bästa jag slits från dem nu. Så. Ja, men du är väldigt, väldigt snäll. Har de gett dig lite extra tur och sådär också? Absolut, eller? Det tror jag verkligen att de har. Så jag hoppas att den som får den ska tycka om dem. Ja. Du, Amy, strax ska du få sjunga här. Men jag måste bara berätta, du ska vara med i en musikal snart. Ja, berätta, vad är det för musikal? Jag ska vara med i Alice i Underlandet. Ja. Mm. Vi håller på att börja repetitionen väldigt snart och den har premiär den 26 december på Maximteatern här i Stockholm. Så att, jättekul faktiskt. Det är jättespännande. Jag har aldrig gjort något liknande innan. Så det, det ska bli spännande för oss att se också om vi får komma upp och kolla på den. Ja. Jag får gå och dra dit. Absolut. Men du, Amy, nu ska du få dra iväg, preppa igång dig inför sången. Och alla ni där hemma, ni får ju såklart gå in på sajten efter programmet och försöka vinna Amys armband. Skulle jag gjort i alla fall. Men nu, dags för våran sångfågel att köra igång med sin nya låt. Här kommer hon, Amy Diamond!